chauffeuren också som ska passa på nu här. Studenten. Gå den vägen. Jag kan gå den vägen. Har du startat bilen som är igång nu? Fin. Fin kryssning. Nu så här. Aldrig kört kryssning på en gång. Fast det finns. Jag kan inte se kring. Nu går vi igen. Vem är Kevin? Kevin. Ska han gå? Ja, hur gammal är han nu? Han är 17, 18. Nej, han blir 20 år. Ja, så vi har. Må gratis då. Ja, tack. Ja, det händer. Genom taket. Genom taket. Ja, genom taket. Hej, genom taket. Ja, det var tufft. Är det prinsessan idag? Nej. Du är prinsessan idag du? Ja, det är jag varje dag. Ja, ja, jo. Men då kan du ta över. Då kan du ta till Stockholm på lördag. Och gifta dig med Carl Philip. Du kan ta till Stockholm på lördag och gifta dig med Carl Philip. Ja. Du söker kina på det henne. Du är lik Sofia. Jag fattar inte vad du säger. Så, du ska till Stockholm och gifta dig med kronprinsen på lördag. Ja. Ja. Då tar du hennes plats. Ja. Ja men ja. Ja, så gör du det. Varje dag i veckan. Ja. Okej. Okay. Lycka till då. Tack.